är det italienska köket så mycket bättre än det spanska? Ja, men det är så, de tillåter sig vara enkla. Det är som inte tillkrångliga på något sätt, utan det är råvarorna som får tala. Och ja, man låter det styra helt enkelt. Och att, och de skäms inte för enkelheten. Nej. Alltså, du kan gå på en jättefin krog och de kan servera världens enklaste rätt, för de vet att det är så gott. Det här med att det blev en spansk bok då? Det kommer som att... första gången jag var i Spanien var 1987. Det var kärlek vid första ögonkastet. Det lustiga är, va, att spanjorerna har jättebra råvaror. De är jätteduktiga på att odla, men de vet ju inte vad de ska göra med det. Alltså väldigt mycket av smakerna, de lyckas inte locka fram dem. Italienarna har fingertoppskänsla för att locka fram smakerna med väldigt, väldigt små, enkla medel. Thomas Tengby säger att spanjorer har bra råvaror, men de kan inte ta fram smakerna. Vad säger du om det? Ja, det är väl lite, då kan man bara gå till den här El Bulli. De är liksom världens bästa restaurang där de verkligen jobbar med att ta fram smaker. Men har man liksom bra råvaror så behöver man inte göra så mycket. Och det är väl det som är det bästa med det spanska köket. Vad blir nästa projekt när det gäller böcker för din del? Vi har pratat om att göra svensk husmanskost nästa gång. Och det är något som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Den här kropp byggdes av svensk husmanskost. Så att, det ser jag verkligen fram emot. För det är mammas gata för mig. Liksom, så att,